Ja, nu behöver jag ett headset faktiskt. Vad har vi ett headset någonstans? Finns det? Vad gör man då om man inte har något? Vad gör man? Coachtape. Vi testar. Här ska jag gå. Sätter den ungefär där. Vi ser om ljudkontrollen är med här. Där, titta. Man pratar lite lustigare när man får halsen här. Det går. Jävlar. Där. Och så nu ska jag utföra ett litet trick. Och det kommer lite ordvits på slutet också, så det blir ännu roligare. Jag ställer min flaska öl här. Jag flyttar på alla mina leksaker. Mäter upp här. Nu jävlar. Är ni med? Ja! Fan får klämma sönder örat med hela tejpen. Och ordvitsen då, det där kallar jag för att brygga öl. Varje gång jag kör det här tricket så tycker jag nästan att det är lite synd att jag inte är homosexuell. Tänk så gå av någon sådär. Tack så mycket för mig, Johan André heter jag. Grym publik, tack! Och då här är Johan Rönner.